den statyn. Det var vad det var, och bara för att den är inte där nu, det betyder inte att min historia rivs ner, så den stannar kvar för er. Vi får se vad som händer. Jag menar, vem visste att corona skulle komma in i bilden och vända upp och ner på världen på 2 veckor, så vi får se vad som händer. Det är, idag är det aktuellt med tanke på att jag tillhör Milan. Jag menar, jag vill spela så länge jag kan, och blir det spel i Allsvenskan. Jag har alltid sagt att jag kommer att spela i Allsvenskan, men jag har sagt andra saker som jag ändå hoppat på, så vi får se vad som händer.